Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil, det har jag sett att alla har. Goddagens, goddagens och välkomna till manskahusbil.se med Lasse Bengtsson. Idag, 20 april, söndag, solen skiner och jag befinner mig, ser ni? Hos Bengt i Örkelljunga. Han har någon sorts vårdagar här idag. Så det är gott om folk. Och ställplatsen också gott om husbilar idag. Vi ska se lite grann vad han har erbjudan. Grilla korv i alla fall. Och lite extra priser på tillbehör. Vi tar väl en liten rundvandring och ser. Häng på. Och jag trillar på två ovanliga bilar direkt. En Solifer. Och en Autostar. Har jag aldrig sett tidigare. Oj, det blåser lite kyligt idag. Solen luras. Då är det varmt och gott. Och då är vi inne i butiken. Och där inne sitter vår nya vd. Och där har vi Thule som visar upp sina förtält. Och även Thules cykelhållaren. Eller cykelställ. Det är inte gratis precis. 15 000. Så har grafet alltså. Det är perfekt. Också en variant här. Med boxen. Så man kan skjuta bakom bilen. Och här är det. Steg upp på taket. Där man har ytterligare förvaring uppe. Ja, men förvaring, det kan ju verkligen Thule. Och här har vi då en Knaus Van Station. Den ser bekant ut, va? En Peugeot, ja. Meg Van Station. Står något liknande där hemma. Fast vi har ju Fiat. Och där står frun. Kolla lite grann på möbler. Har de också gått om här? Och en liten hundrastgård, eller är det för barn? Eller är det för onyktra gubbar? Stopp igen där. Får testa. Det har varit väldigt bra priser på Knaus här idag, kampanjpriserna. Man säger 2890, det är bra pris. På Peugeot visserligen, men här har en MAN för 1,1 miljon. Och Platinum Selection för 1,3. En stor tung bil. Ja, gott om bilar hemma i alla fall. Både Knaus, Adria, Carthago, Rapido och givetvis Deluxens Deluxe här borta, Morello. De som vill köra stort. Stort och dyrt. Men det är kul att titta. En trevlig Rapido. Vi kastar snabbt öga in. Väldigt högt insteg. Ja, soffa mot soffa varianterna. Det är väldigt gott om utrymme. Väldigt gott om utrymme. Och trevligt där bak också. Väldigt stort allting. Det är väldigt brett och fint ut där. Gott om plats. Det är intressant, Morello där. Kolla batterierna. Rejäla saker, va? Inverter och grejer. Det där är inte mycket jag fattar av. Ska man upp, får man klättra upp på en jädra massa trappor. Kolla. Men vi tar väl en snabb kik i alla fall. 8,3 miljoner och bra höfter. Då har man den här bilen. Ja, visst. Det är flott. Stort. Och kolla bak. Ytterligare en trappa upp i sovrummet. Det är som en lyxkabin på någon kryssningsfartyg där. På dörrarna. Ja. Nej, detta är ju... Wow. Ja, man får en hel del för pengarna. Kaffekiwi har oss. Då vandrar vi ut igen. Kollar på bilarna här ute. Och tar sin korv.
Hinner med lite runda i butiken också, tänkte jag. Ingenting vi behöver kanske direkt, men det är kul att kika runt lite. Ut i solen igen. Jag tycker det duktar grillad korv. Och den behöver finnas här borta. Och korv är faktiskt alltid gott. Det är kolgrillat till och med, ja. Sådan, vill ha en liten korv då. Hej! Nu kan jag sätta ögonen på lite begagnat, tänkte jag. Och här har vi en söt liten Börsner, modell liten. I532 Elegance. Men den är redan såld. Den är köpt. En liten söt bil var det. Jättesöt. Men tyvärr, den kan vi glömma. Finns något annat gulligt billigt. 19 000 har vi här. Den är också såld. Ja, begagnat. Det är lätt att bli av med idag. En LMC Liberty för 379 000. Från 07. Begagnad från 2010. Också ett märke jag aldrig talat om faktiskt. Jag sökte med en okunnighet, men TSC Rotec 499. En 3,5 tonnare, jajamensan. 400 kilos lastvikt. Under 500 000. Lite smal dörr, men det är många som har det. Sittgrupp. Fiat. Handväxlad. Klassiskt elkök, höga långbäddar bak. Separat dusch. Toaletten har ju på andra sidan här. Och kyl och frys. Ja, intressant objekt. En Detlefs från 2016 för 589 000. Därför en liten stor bil och en stor liten bil. 500 kilo lastvikt. Väldigt hög ingångstrappa. Bred dörr. Och så har vi då en taksäng här framme. Som ett eget rum nästan. En Fiat. Stor sittgrupp. Lätt 4 personer. Där 4 bältade. Och här bak har vi då 2 stycken sängar på höjden. Kombinerade dusch och toa. Och en väldigt stor garderob. Det är en riktigt bra familjebil då. Väldigt bra familjebil. Kylskåp tyvärr tomt. Men jag kan bara fylla på själv givetvis. Intressant objekt. Ska jag tipsa min gamla granne om Thomas. Så ser du här Thomas, så är det en bil för dig. Och den är helt vinterisolerad, gjort för Skandinavien. Hur många mil har den gått, tror jag? 6300. Varför inte? Så handlar jag på en Chanson Sweet Mini från 2012 för 439 000. Gått 10 000 mil. Vi ser hur de har löst den här då. Det är väl en annorlunda lösning. Köket ställt på det här viset. Väldigt fräckt. Har aldrig med om tidigare. Då är en sån nedsänkbar säng här över matgruppen. Och toaletten har bak då. Och en av de största duscharna jag någonsin sett. Och förrådsutrymmen. Just att köket är på här sidan. Och så ut bredvid här då. Jaha. Man kan gå runt om här alltså. Väldigt annorlunda lösning. Och så har sängen då. Där uppe. Stort ljusinsläpp här. Ja. Väldigt intressant bil. Det var det. Då lämnar vi. Örkelljungar. Och ger oss till nästa ställe. Nu ska vi till Ängelholm. Till Rimor centrum, tänkte vi. Så häng med, kör vi vidare.
Det var 20 minuter biltur och vi är i Ängelholm. Och var är vi? Jo, på Hymar Center som har vår mönstring här idag. Tacka herre och hjälpa, fast de ska ha på en timme till. Kika där ute först, tänkte de här lite häftigt. Tyckte jag såg någon plåtis här som ser intressant ut. Så om det är nytt eller gammalt där ute, det vet jag inte än. Det är en Hymar Yosemite för 1,2 miljoner. 3,5 tonnare. Kan man titta i den, tror jag. Jajamensan. Titta här. Långbäddar. Eller tvärbäddar, vad är det egentligen? Det är långbäddar. Nerfälld barmask, toalett. Var kylskåpet där, lite dött. Och det är en Fiat automat där. 1,2 miljoner. Också en Hymar. En såld plåtis. Det är Mercedes-bilar, så de är lite dyrare. Detlefs, 2 miljoner. Här var lite lägre priser. Är det nytt eller gammalt? 2021, begagnat 800 000 för en hobby. Alternativ till husbil. Har tältet med sig, slänger inte på taket. Vi gör en snabb tittar in också. En Carrado. Oops, det var högt kom in. Helt normal standard, får jag säga. Sticker inte ut på något sätt. Inget extra deluxe och inget lågpris heller. Ganska intetsägande tycker jag faktiskt. Den här Carradon. Trevlig toalett. Var är duschen då? Aha, kanske man kan fälla ut den på något sätt då, eller? Nej. Ah, jo då, man kan fälla här. Här är någonting här. Och jag som är så teknisk, vi skippar det. En plåtis för 930 000, Detlefs. 3,5 tonnare, 6 meters. Globe Trail heter de. Jo. Vad är det för någonting då? Någon halvintegrerad sak. Känns också ganska kort. Väldigt korta sängar blir det ju. Badrummet där. Vad är det för en bil inne? Är det en Carrado, tror jag? Nej, det var en Hymar för 1,5 miljoner. Kanske en husvagn. En Riba. Väldigt häftig. Snygg. Snygg som ätan. Det får räcka för idag faktiskt. Nu är jag nöjd. Tack för att du kollade filmen. Ses vi snart igen. Adjö.